Hej och välkomna till Don't Star. Idag, ja, som ni ser så ska vi göra Don't Star. Precis som jag sa också från nu. Och förlåt för att det passar mig med en fysisk jävling som jag satt på en filter. Och då ska vi köra en defense. Ja, det är ju inte jag brukar köra på. Vad heter det nu igen? Peaceful. Jag brukar alltid dö. Jag har kört det här rätt mycket förut, så jag är inte helt ny. Men jag vet typ ingenting ändå, för jag har inte riktigt förstått mig på allting. Ja. Så nu skapar vi en ny värld här. Och ja. Den vi genererar idag. Precis samma sak sa jag på Minecraft, kom jag på nu. Men jag är lite otålig, känner jag. Och speciellt när det tar så här lång tid. Men nu ser det ut som vi... Sorry, pal. Nej, säg pal. Go for the ice. Nej, vi ska inte döda på. Vi ska ha gräs. Och pinnar. Här är spinta så vi kan yxa och... bygga lite träd. Nu är det så att jag... Det här är stressspel för mig. Jag vet inte varför, men ja, jag blir väldigt lätt stressad när jag spelar spel när det blir mörkt och det kommer upp läskiga grejer. Okej, det var tydligen en grav. Vad är det här nu då? Nu kommer det säkert... Åh, en guld. Inget. Ser man så? Eller var jag som inte en svenska? Gud, det kanske är snyggt. Förlåt. Det känns som... Jag hittat lite fyra, det var exakt. Och guld, så det betyder att jag... Vad är det man behöver för att göra den här? Trä och sten. Och guld. Det här. Alltså jag fattar inte vad man ska ha den här till. Men jag tar med mig den. Ändå. Och ett spear. Det är bra. Men jag tror jag kollat på Harry Simon Lucetti kanske, om ni vet vem det är. Och han spelar ju det här. Eller spelar det. Jag tror det var han som sa att kolla i så går det ner för jag måste gå på att köpa en sån här. Så där, nu är jag tillbaka. Oh, no. Alltså jag behöver inte gå in på detaljer. Fan. Förlåt, det ser jag så här. Jag har laddat upp nu. Ja, nu är det börjat. Nu har vi i alla fall kräv lite. Vi behöver mer, men vi bara... Nu kräver jag. Tack för att jag är... Sten också bra. Vad är det där? Är det en sån jävla varg? Eller vad är det? Nej, vad är det där? Åh, just det, är de där. Stör dem inte... Låt mig vara. Låt mig vara. En tid med. Tack. Jävlar. Det ses. Det är så mycket. Men nu ska jag. Nu ligger min mobil någonstans. Jag tänkte att vi ska köra upp i natten vid dag två. Jag behöver... Jag kan ladda upp den videon. Jag
vet inte, flera dagar. Även om det inte är så många som kollar känner jag att jag ska ladda upp det ofta i alla fall. Så någonting bra. Men det kommer bli inte lika ofta som jag gjorde ett tag när jag gjorde det varje dag. Då har jag tittat på flera gånger som en minut. Jag börjar praktik imorgon. Och då har jag praktik i mitt stall. Och så ska jag skolan. Ja, nu ser jag på det. Det är det man måste göra. Ja. Alltså jag är säkert så jäkla tråkig att kolla på det. Det är inte vad jag ska göra också. Jag försöker bara göra det intressant och roligt. Det är väl typ intressant och roligt när jag får panik. Men det får inte så mycket i det här spelet. Jag blir så här stressad. Det är så. Det är här. Hur ska jag göra sånt? Liksom exakt. Det är skönt. Och sen inte gå ner. Det är ju mindre skönt. Nej! Nej, nej. Men, nej. Jag vill inte. Ja, men fan då. Hur länge ska du... Åh, snabba de där. Nej! Följer de på riktigt fortfarande efter mig? Där har vi väl som stenmaskiner. Kan de gå nu? Helvete! Nej! Jag vill inte. Och så tar det slut här. Åh, så här är det. Jag jagade och skumlar upp grisar och träskroll eller vad det nu är. Inte bolla med mig fel. Men det blir ju snart natt också. Vad ska jag göra? Men den jävla jagar mig hela tiden. Ja men gud vad kul. Det är första natten. Nej, men kom igen. Åh herregud. Men alltså nej! Jag vill inte! Tack ändå. Nej, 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 nej. Själva att jag kan spara på det. Så gör jag lite kött också. Nej men, bra. Kom inte hit och åka. Men jag lagar mat. Bergen låter. Den har redan gått ner jättemycket. Alltså... jag hade inte fått att lägga på det här själv. Ja. Det var ju kul. Gud, jag säger att jag blir stressad. Jag har hjärtat det här. Åh nej, och så började det ringa mycket mer. Nej, det är inte så. Det är inte så. Det är inte så.
abbiamo fatto un scherzo, non è più una cosa. Mandami questo. Sai che scicco nella gara. Allora, non è tutto. Passo giù. Sei tutto nel fondo. Thank you.
Jag tror vi avslutar videon här så har vi för oss att börja på nästa video. Men vi får så bra.